sidan. Det är liksom står där. Och så står du så här. Och så går du. Ja. Jag ska prata. Alltså spelar enkla. Ja. Så att alla är med på vad som händer. Ja, ja. Cesar, hur skulle du betygsätta dagens soliga träningsväder? 10 av 10. Det var så länge sedan vi såg den här solen, så jag är överlycklig. Mm. Hur kändes träningen för dig idag? Det är alltid tufft att börja träna efter en tung förlust. Men det kändes som att vi snackade ut idag och att det var goda vibbar på träningen. Så det var en bra träning. Mm. 0-2 senast mot Halmstad. Vad kan du säga om matchen? Jättetuff match. Det kändes som att vi kom lite snett in i det och kom inte ur liksom dåliga spelet vi hade. Så det kändes som att vi hade så mycket mer att ge, men vi kom inte riktigt dit. Mm. Är det några specifika delar utöver det som också kan förbättras? Det finns alltid saker att förbättra, men jag känner väl att strukturen, både offensivt och defensivt, går att jobba på, så att vi känns mer sammansatta än som individuella spelare liksom. Så bli lite mer kompakta, så ska det nog gå utmärkt. Mm. Matchen är nu på måndag mot Örebro. Hur laddar ni upp inför den matchen? Bara träna på som vanligt och som sagt prata om de bitarna vi vill förbättra och vad vi behöver göra mot Örebro för att ta 3 poäng. Så nej, bara sova, äta bra och träna på, så ska nog förutsättningarna vara galanta på måndag. Vad vill du se av laget på måndag? En jäkla insats bara. Det finns alltid bitar som man inte kan vara förberedd på, kanske tekniskt dåligt eller vad det nu är. Men kämpar vi som ett lag och går åt samma håll liksom och är som en enhet, då har vi väldigt goda chanser.